Jag kommer alltid först. Alltså Anton, vilket år du har haft. Fantastiska människa. Snacka om att liksom the underdog is on top. Och då måste jag fråga dig Anton. Hade du liksom medveten tanke så här när du dansade bakom Dan i Melodifestivalen? Tänkte du så här, nästa år din blonda självgoda jävel, då är det min tur att skina. Nej, om jag ska vara helt ärlig. Det var exakt det jag tänkte. Anton, kolla, du behöver inte skämmas. Jag känner exakt samma sak med Sanna Bråding. Nästa år, då är det jag som står där lite halvsnaggad i en tight klänning. Gör exakt det hon gör. Du behöver inte må dåligt. Vi glömmer mig för en sekund då. Jag har förstått att du har lite grejer till dina fans. Oj, oj, oj. Vad är det de får, Anton? Vad sa du? Vad är det de får? Lite EPS, t-shirtar, singlar. Alltså han är så fin kille. T-shirts, CD-skivor och lite allt möjligt är vad fansen får utav Anton Ewald. Oj, oj, oj. Och det är rena rama mellandagsren här känns det som. Folk aldrig skana. Gud vad du är snäll, Anton. Du ger verkligen alltid dina fans, men får inte jag någonting kärlek? Jo, absolut, om du vill. Vart är den då? Men den är... Jag har flera i logen. Ja, jag tycker att du går bort dit. Sanna!